Hej, jag heter Elin och välkomna tillbaka till min kanal. Den här videon har jag skvallrat lite om i några av de senaste videorna. Och det är tips på dokumentärer jag tycker att ni borde se. Så att om du gillar den här videon, glöm inte att gilla och prenumerera så kommer det komma mer liknande content här på kanalen. Vi kör igång. Den första dokumentären jag tänkte tipsa om heter Hur mycket plast finns det i havet? Om du gillade videon jag gjorde om skräp i havet så kommer du förmodligen gilla den här dokumentären. För den handlar om i princip de sakerna. Den är producerad i Sverige och mycket fokus ligger just runt Bohuskusten i och med att det är ett sånt pass skräpdrabbat område. Och man får verkligen se hur otroligt mycket plast det finns på sina ställen här. Om ni såg de påsarna jag fick ihop när jag var ute så är det inte alls så mycket som kan finnas på vissa andra ställen längs med kusten här. Och jag gillar när dokumentärer är producerade i Sverige för att det blir så mycket närmre. Det är så lätt att bara nonchalera det, det är så långt bort, det berör inte mig. Men det här berör mig. För att det är här jag bor. Och det är helt sjukt. Mitt andra tips är en dokumentär som heter 2040 och den berör flera olika miljöproblem. Den är ganska bred, men mycket fokus i den ligger också på lösningar. Så att den visar att de här problemen har vi, så här skulle man kunna lösa det. Problemet är att de här lösningarna inte idag går att tillämpa i stor skala, men de leker med tanken på hur skulle världen se ut 2040-ish, någon gång i framtiden, om vi lyckades tillämpa det här i större skala för att då få bukt med problemet. Så det är en väldigt hoppfull framtidsfilm som, alltså har du inget bättre för dig fredagskväll så watch it. It's really really good. Den finns fortfarande att se på SVT Play. Jag vet inte hur länge till den kommer gå att se där. Men senast jag kollade fanns den kvar så att no excuses. Det tredje tipset jag har handlar precis den första om plast. Jag nämnde den i städvideon men det var ju fruktansvärt blåsigt då så att jag tror helt talat inte ni hörde vad jag sa. Men det är en dokumentärserie från NRK som främst riktar sig till ungdomar. Den heter Planet Plast och den bryter ner plastproblemet verkligen. Jag tror att det är 5 delar, ungefär 30 minuter per del. Om allt från mikroplaster, hur det kan påverka oss, varifrån det kommer, de stora plastskräpet, vad kan man göra för att få bort det från havet, massa grejer. Precis som med den första dokumentären jag nämnde så är ju rätt också väldigt nära. För det är en väldigt stor skillnad, tycker jag, att se att så här ser det ut i Norge, det är så pass nära, än att så här ser det ut på andra sidan jordklotet. För det är så långt bort. Många av oss kommer aldrig förmodligen att se det i verkligheten. Och därför blir det mycket mer konkret. Man kan ta på det på ett annat sätt när det blir så himla nära. Och jag tycker verkligen att vi behöver fler grejer med hur vi faktiskt också blir påverkade. Så att när jag såg denna dokumentären så gick den på SVT. Men tyvärr så finns den inte längre kvar där. Utan vill man se det nu får man göra det på NRK. Det funkar med norsk VPN. Nackdelen är ju då att det inte är några svenska undertexter. Men jag tänker att det är ändå norska. Ni borde förstå. Förstår ni inte så har jag för mig att det finns engelska undertexter att välja. Så att no excuse. Inte där heller. Det fjärde tipset jag har är kanske inte så mycket en dokumentär utan mer en utbildande film. Den är bara 20 minuter lång och heter The Story of Stuff. Och den är baserad på boken med samma namn, The Story of Stuff. Och det jag tycker är så väldigt bra med den är att den tydligt förklarar hur allting har ett ekologiskt fotavtryck både före, under och efter tillverkningsprocessen. Så det är inte bara vad som händer efter en produkts livslängd som är relevant ur miljösammanhang utan även vad som händer innan den hamnar hemma hos dig. Hur har man tillverkat den här produkten? Vad krävs? Den femte och sista dokumentären jag tänkte tipsa om idag är The True Cost. Och den handlar om modeindustrin, problemet med fast fashion. Och den här filmen tillsammans med en bok som heter Slow Fashion var
de 2 övervägande grejerna som gjorde att jag aktivt började ta ett steg bort från fast fashion-industrin. För att någonstans kände jag att det här är inte okej. Det kan inte vara okej. Så att jag tycker verkligen att ni ska se den. Se liksom, vad är den verkliga kostnaden bakom våra plagg? För det är inte etiskt möjligt, det är inte hållbart. Alltså det är inte möjligt att tillverka kläder och sälja dem så billigt som de säljs idag. Någon måste betala för det. Och det är inte du eller jag. Så det här är 5 stycken dokumentärer som jag tycker att alla borde se. Om du har något bra dokumentärtips som du tycker att jag borde se, så lämna jättegärna en kommentar, för att jag menar, en bra dokumentär är alltid nice. Eller det är jättenördigt att säga. Nåväl, ge mig massa dokumentärtips nere i kommentarerna. Och så får ni ha det så jättebra och ta hand om er. Se gärna någon av de dokumentärer jag tipsat om och berätta i så fall vad ni tyckte om dem. Så ses vi nästa vecka. Tills dess, ha det bäst. Hej då!